Hej allihopa! Välkomna tillbaks till en ny video, en lördagspromenad. Och pappa går där bakom, men han ska inte vara med i den här vloggen. Kanske en annan dag. Det var han som var med i förra vloggen. Ja, och nu är jag själv då här i videon. Vi ska gå och handla kinamat, som ska vara vår mat just idag. Ja, det ska bli gott. Nej, det är kinamat. Ni kan gå till om ni tycker om kinamat. Så är det. Japp, det är fint. Ja, kan vi se. Ja, så trevligt. Ja, Trelleborg, en trevlig stad. Japp, så är det. Japp. Så är det. Någon som sitter där. Ja, så är det. Och snart är det ju något speciellt. Det är ju så här creepy month. Är ju på ingång. Det är så spännande. Ja, just det, känns som sommar alltså. För att jag vill ha höst. Känsla, men det kan bli, alltså det känns som en riktig sommarkänsla. Det tycker jag liksom inte om så mycket. Jag har höst. Känns lite här, lite the old times kan man säga. Jep, så var det. Man vill ha liksom the old times. Ja, det är huset där bakom är säkert fint ut. Parkering för bilar. Så var det. Och Max förpackning. Ja, en påse med Max hamburgstäng. Ja. Så var det. Ja, det är lite folk som undrar säkert vad för mig kan jag säga att det är YouTube-video. Ja, säger jag YouTube först. Ja, det är roligt. Folk tror säkert man är helt galen när man går filma, men jag bryr mig inte. Nej. Ja, vi kan gå över här. Ja, här då. Vi kan gå andra kinamat och idag så, och nu får jag bara dricka 2 energidrycker i veckan. En under vardagen och en på helgen. Ja, för att det var alldeles mycket sött. Det är för mycket socker och sånt. Fast det är ju så gott. Så är det. Ja, vi går igenom den här tunneln här borta. Yes, så är det. Jag är lite svagare inuti, men jag är så törstig nu. Det är väldigt fan. Här gick jag upp till bussen för att jag gick på onsdagsstället. Så är det. Ja, en husvagn. Husbil. Ja, så är det. Ja, Trelleborgsvägen. Japp. Jag kan visa sig. Nej, syns inte. Går vi igenom tunnel. Woohoo. Han är alldeles hemma och går förbi. Nej, men det är någon får bli fästa. Så är det. Det är nice. Ja, hej. Hej på marken. Japp, så är det. Lördagspromenad. Nice. Japp, jag kan komma ihåg det här lördagspromenad. Ja. Ja, så är det. Och här gick jag då ner för. När jag skulle hit då. På onsdagen. Fast det var då jag gick ettan på Kungsmatskolan. Ja, men nu går jag i trean för snabbt gick tiden. Yes, så är det. Ja, men det var den här lilla lördagspromenaden. Nu ska jag gå lite själv och se om pappa blir sjuk om. Och då säger jag gilla, kommentera, prenumerera så får ni klart en del. Så missar ni aldrig nästa video och kommentera om ni ser flera promenader. Och nästa video får ni klart bara reaktionssöndag. Eller react sunday. Ja, hej då.